allihopa där hemma. Isabelle är tillbaka i rutan och idag så sitter jag inne på NK för jag hade bestämt träff med tomten här. Tyvärr verkar tomten inte vilja dyka upp. Om ni vill träffa tomten här på NK så kan ni alltid komma hit på helgen för då har han mer tid. Han jobbar bara 7-5. Tomten går vi på helgen. Stod på den skylten. Jag är lite besviken att han inte är här. Jag är ute på morgonen. Ja, jag trodde också att han skulle vara här. Jag har haft ett telefonmöte med han. Så jag tänkte att jag delar med mig av det han sa på telefon. Ligger vi i fas? Vi ligger i fas, men det är många barn. Därför kunde han inte dyka upp. Jag frågade också vad alla önskar sig mest. Och det är ju såklart presentkort från Showtech. Där det är väldigt många som önskar sig. Så frågade jag också vad det krävs för att få sina julklappar. Och då sa han att det räckte att vara snäll och äta upp sin mat. Och då konfronterade jag honom lite och undrade varför jag aldrig har fått den där hunden jag önskade mig sedan jag var liten. Hade han inget bra svar på. Vi tackar för idag. Hoppas att tomten dyker upp på jul istället. Heja tomten!